Man skulle eventuellt kunna bo i Luleå, men nu var det så att vi fick en lägenhet till Göteborg. Så väldigt många, hela bekantskapskretsen bara drog ner till Göteborg. De flesta bor kvar där, umgås bara med Luleå. Det är som någon slags sån här norrländsk diaspora där man är litter, vet. Fast vi äter palt. Pratar oftast om, ja, har du köpt resa hem? Ja, det är svårt att få tag till jul. Det är inte så. Ja, det är tåg. Ska vi köpa en tågbiljett hem? Eller? Så sen kommer man hem och så är det så här, det är inte så jäkla kul hemma heller.